at onkel må etrast kassan. That's gonna be me. Jag skoar att de har tvär runt i språnkan i dykne. No. Du är alltid för att få den kassa. Let the race begin. See about that. I smile. Han ligger i namnen. Ja? Ja, han klarar ikke mitt led. As I expected. Okay. I see how it is. You hope to just okay, det just det som jag helt. Och då så då okay. Circle of life. Ja, jag tror vi hoppar ner. Nej, det ska vara Lion King här uppe. Okej, jag må ha kassan på nu. Så vi måste ta den här kassan från någon. Kom hit. Aj. Like this. Det gick inte bra. Ett litet portere. Alltså, först här så brukar du kanske turna och tjatcha honom. Okay, hvis jeg ikke kan få denne kassan, then no one can. Wow! Vi är brända. Jag har ju anslår. Jag har ju anslår. Jag har ju fucking... Mål Squadron och länk. Here, Levi. Man on a rope! Jag säger det, Símun. What's this? Jag vet inte, Levi. Hur gick du inte till videon nu? Oh! Montage! Vi ska prova där. I know this game by heart. Alltid vi. Känner alla menyerna och allt. Oh! Boom! Ja, det har gått. Jag klarar inte så att det är allt problemet. Vad sker, Levi? Jag vet inte, jag har... Han är invoka sina hidden powers. Man ska finna Swedish... Bam. Oh shit! Oh shit! Nej, allihopa. Vi ska släppa upp att du. Ett ord så. Nej, hoppa ner upp på näkan. Action Jones, motherfucker. Levi, man hoppar bra. Hötte jag i min. Oh! That's nice, Levi. I want Levi. I am out. Whoa. I am impressed. Yeah! They couldn't stand about it. How did you guys the last one? Yeah. Cheer for to it. Oh! Nej, då ja. Well. Kassa, Levi! Bounce, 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 bounce. Tack bandet fram, Levi! Hvis du ikke klarer det, så måste du bandet Oh fram. my fuck! Atta vær syk. Kassa. Men jag tror kanske... Ja, säkert. Da! Yeah! Oh my god.
Äntligen! Ja, det har gått, Levi. I'm proud. Startar katten så är han Símun. Meg väntar så måste jag halva. Ja, och ska jag hoppa någon bro? Jeg hopper mot, men altså, det her tenker jeg til det ega liv. Ja. Jag vet inte, kanske jag ska sitta med glunta. Ega liv, det der. Jag vet inte vad jag gör 9! Drakt han. Símun. Åh, Hasch. du suckar! Just kasta här. Esbern, Ahoy är det there. skratt så du socker. Ja, vad ska vi komma? We're like team Jag ska hoppa igen! dead. Ja, jag ska hoppa igen! Suicide bombers. Esbern. Jag väntar. Ja, du är ju. Skit det oss mig. Bräckte vintern en stad. Det är gott Linda. Alltså du vet hur ska ska hoppa på där. Shit eller Linda är akkurat som ett eller annat Joe som är så bort att det är utbäst. Så jag tar vi att dräpa sig själva. Oh no! Yeah! Det är inte jag. What did you do? Jeg har så snøyte. Så jag, åh! Det är för jag vill gröna till Símun. Nej, det är det! Jag blir hatad! Flott Linda. Flott. Amazing. Kan ich bara shota det? Okej, det visste inte jag. Ah. Och jag försöker gång vinna. You're out, mister! Now sit there and think about what you've done. Cooker är så känslig. Continue. Just because I am a shit doesn't mean you can treat me like one. Ja, vad ja. Stanna upp att det där lugga. Nej, det är mina! No, okej. Mina! Wow. Du är så heldig att mina inte ska. Og heitet den kokker. Hva skjer? Vi bor i ett Lindu. Off i det de säger bäst av ofta. Okej, kan du stanna här? Team say ja. Jag låter er shota hvis du stannar här. Jag stoppar det så gott. Holy fuck. Andrias. Like where är du? Kan du just Andrias? Nej. Ska inte vi stå och sport då Andrias? Oh! What? Ska inte vi stå och sport Andrias? Jag måste socka. Ladies and gentlemen, welcome to the main event.
get ready to rumble! Y'all ready for this? Oh, fuck! Y'all ready for this? Nej! Just vatta! Hva fuck hender vi så? Ja, det kan akkurat samme. Seriøst, jeg tar en av kjekkjøter, Simon. Oh. En nummer der, Simon. We need to get rid of him! No, I am last hope. No. I shall climb the stairs. Come on. There, I am that so. Så funkar det så var sanken till boxaren. Rocky. Shit! Boom! Vi får vidare, alltså. A lifetime, man. If I get a fingerball till Hej vinner. if I get a Hej fingerball. man. Okej. Hej Okej. man. Vi startar med Chubat. Wait, kan du skifta? Oh my god, what the fuck is this? Kan du? Levi shift jag or Worms. Ja, jag hamnar i programspärren alltså. Det är inte god. Finns det en kasse eller vad? Eller ber man efter? Man ber alltid vet. Man ber ett gym eller Men det är unspoken rule att man kan bruka det kan det inte. Nej, han är kind of spoken. Rätt ofta faktiskt. Nej. Grenja bara om Bruka du det inte. Grenja bara om måste du där spela.
Jag brukar det du snöjde hacks. Passa spel någon, fuck you. Nej, det är inte hacks. Jo. Jag passar spel då. Men som Símun säger så att då inte jag passar löv då. Säger det? Jag då inte jag passar löv då. Kan jag säga att vi bara kommer in chatt till? Ja. Jag vet inte om att det är som så wisdomsår eller bara fucking retarded. Det är Det är ju. Ständ assist för tyckorna där är det.